Nej, men halli hallå vloggen. Nu börjar vi här på ett lite annorlunda sätt från telefon. Så att ursäkta för det. Men jag kom på att jag ska vlogga nu och jag har inte kamera med mig. Jag har haft skola i alla fall. Klockan är nu just 1 och det är 7 december. Och ja, ni ser. Ja, för fan, fixa mig idag. Nej, men vi har haft Lucia-inspelning. Så att jag kommer klippa in lite videosnittar nu. Oj, vloggar du? Nej, men jag bestämmer nu. Ja, vi filmar. Så ja, vi har helt enkelt sjungit då och spelat in hela dagen. Vi börjar klockan 9. Klockan 8.30 skulle vi vara här och klä på oss och sådär. Och sen så klockan 9 skulle vi börja, men vi började typ 10 först. För att det var ju som ett, alltså det var kamerateam där det var som 3 olika kameror, eller 2. Och sen var det ljud. Också, alltså ljud, inspelare, ja. Alltså det var så massa personer där och lampor och ljus och hit och dit. Så att, ja, så spelade vi om flera gånger. Och sen mitt i så åt vi en timme också. Men yes, så att det är det jag har gjort idag. Det har faktiskt varit riktigt kul. Men jag har inte kunnat filma, för vi har ju blivit filmade hela tiden. Och bara stått och hållit i ljus och varit rak i ryggen. Alltså jag är så extremt sjukt i axlarna nu och i ryggen. För att alltså, jag är så här rak brukar jag inte... Va? Alltså, jag som stått i 3 timmar i sträck och bara stått. Och sen så ännu efter det typ 1 timme. Men yes, så att det har varit faktiskt riktigt, riktigt kul. Mycket roligare skoldag än vanligt. Men de andra har ju självstudie idag, eller det har vi ju också. Så att nu blir det ju som för alla att få hem och göra läxorna som alla andra har fått göra nu. Ja, jag vet inte, så på så sätt så har vi haft mycket mer att göra. Men jag har jättechill, alltså... På bildkonst ska jag ta några bilder. Samhällslärare ska jag se en 30 minuters film. Och Elsas dans var det någon dansgrej ska jag kolla på. Men det tänker jag att jag ska göra sen ikväll. För jag har ändå inget annat för mig. För att Jona har varit hos mig i helgen. Men han får hem samtidigt som jag då. Eftersom att han har träning ikväll och jag trodde att det här skulle sluta typ 2 tiden. Men han ska ju kunna vara här nästan till. Men yes. Men och sen så har jag också sång. Klockan 3. Så därför så orkar jag inte riktigt få hem nu och vara där i typ 1 timme, 1,5 timme. Så därför så ska jag nu få till Ellen. För Ellen har ju också varit på det här. Alltså det är vår musiklinje som har spelat in idag då. Helt enkelt. Så yes, det var väl typ det. Ni fick ju se lite och sådär, ni får se bilder. Jag kom på som helt nu i slutet att nu vill jag vlogga. Eller alltså jag tänkte redan från morgonen, men då hade jag glömt kameran. Och så kom jag på att jag kan ju filma från telefon, men det kommer jag på nu. Och tyvärr får ni ha så en liten stund nu, men ni får kanske lite mer julfilis. Den här ska hoppeligen komma runt Lucia. Så kanske ni får lite julfilis. Yes, okej, men nu har Ellen varit iväg för ett tag sedan, så att jag ska börja rappa iväg mot Ellen och Joel. Yes, så det blir kul, jag har inte varit där på en stund. Eller, nej just det, jag var färgat håret typ. Förra veckan. Och just det, i slutet så fick vi också pepparkakor av Ilde och Jenny. Så det var jättesött. Alla fick med sitt namn på och sådär. Så det var riktigt, riktigt cute. Nämen se på fan! Och julen är här. Har ni något i köket? Nej. Är typ en tomte kanske? Möjligtvis. Eller jag vet. Nej, här var det fan. Ja, men där! Hallå! Hallå! Men du måste visa pepparkakshuset. Ja, jag skriver det, men alltså, det här såg på riktigt skitbra ut. Nej, men alltså, det här såg ju jättemysigt ut. Jag vloggar ditt place nu. Jag går ju... Okej, eller ska du berätta om ert pepparkakshus? Okay. Vänta, jag lägger blixt. Simma. Ja! Ser ni det här? Ja, vi har då tävling i pepparkakshus dekoration. Det här var mitt... Vad heter det? Mitt bidrag? Nej? Ja, det här är ditt... Vad heter det? Det jag och Åstad kom. Ja, det här är Joels. Det ser ut som Legoland. Se till och med väggarna är nere och posten. Det här ser ganska gott ut. Jag vet. Det här är ju jag fixar. Ja, men alltså jag vill ju äta. Får jag ta en bit? Bara. Du bara finns... fan, jag stryper det snart. Ja. Tumma upp den här videon ifall ni vill ha en till pepparkakshusbygg. Så kan vi fixa. Vi fixar. Tack och chips. Mexiko. Ja.
Nej, men vem var? Jag tror det var Joel. Satan. Eller vad har hänt där nere? Har det varit storm? Var? Ser du där nere? Där vid fönstren. Dörren blev lite sned. Nej, men ni vet. Det är sånt som händer. Det är sånt som händer. Fönstren rinner iväg. Det blev varmt. Hur tryckte jag här ser jag dörren. Hallå? Det finns ingen dörr, Mark. Ja, just det, det finns ju ingen dörr. Men vi har några filerna nu. Jaha. Lägg tacoschips där. Ska vi göra? Ja. Vi kan ju fixa nu. Nej, ork inte. För att han skulle telefonen. Men jag står ju utan byxor. Nej, ja. Jag ser ingen. Okej, sådär. Nu har jag då varit hos Ellen en stund. Klockan är 3:10. Och ja, jag är nu då på väg till sång. Så jag ska på sånglektion nu helt enkelt och sjunga lite. Vilket ska bli ändå riktigt kul. Så yes, det är det som händer. Så ja, nu har jag då haft sång. Och alltså jag kunde inte filma någonting jag sjöng idag. För att jag hade inga papper. Så jag kollar ju på telefon och sådär. Men nästa gång ska vi sjunga Himlen i min famn av Carola. Alltså jag älskar verkligen den låten. Jag kan försöka klippa in en bild eller en video från då jag sjöng den i nian. Alltså det är typ det bästa uppträdande jag har haft. Det kändes inte som att det lät så i verkligheten, men på den där videon så lät det skitbra. Men det är ju också akustiken i typ rummet. Och så hade jag ju mick och allt sånt shit. Men ni får se den. Men ja, ni får se den nu och så är jag på väg hem. Jag tänker att jag ska julpynta mitt rum nu. Äntligen. Och så måste jag städa också just för det är skitrådigt. Men yes, så det blir nice. Halloj. Vad tror ni inte händer? Jo, klockan är 21:11 nu. Oh shit, ja, jag har då sovit sen klockan 5. Men ja, alltså jag var skittrött. Men nu ja. Det funkar väl det också. Jag var så trött efter idag. Men så är jag sjukt. Jag är riktigt sjukt överallt och i axlarna och allting. Så jag bara okej nu. Alltså jag ska inte kunna orka göra någonting annars. Men yes. Så jag tänker att jag ska göra lite. Alltså jag hade nog inte tänkt göra sånt så jättemycket idag. Jag tänker att jag nu ska städa rummet lite och julpynta. Och sen dessutom så när vi var till Ikea. Så köpte vi såna galgar. Som jag ska få så här nya, som så här vita. Så det tänker jag. Och sen så har jag 3 fake kaktusar jag ska lägga där. För jag har tagit död på alla riktiga. Men så alltså, see how cute. Jag fick rosor nu igen av Jona. Men det ser så fint. Men så ska jag helt enkelt städa lite här. Ni ser det är lite kaos. Men det är nu bara några lite så här små skräp. Överallt. Och så ska vi lägga lite mer julbelysning så att det blir lite roligare. Sen, jag har ju distansstudie då. Eller jag har självstudie idag. Så att jag har en video på 30 minuter som jag ska kolla från samhällslära. Och sen behöver jag köpa matteboken. Just det, det måste jag försöka få mamma och pappa att göra. Jag kan inte göra det när jag underhåller. Jag vet inte varför det funkar. Det funkar i alla fall. Så, yes. Men det är väl helt enkelt bara att köra igång. Och sen här har jag bara en blandningslåda med julgrejer och Halloween. Men yes, så det blir nog bra. Men alltså, ni måste se hur mysig typ pyjamas jag har. Eller jag har inte bara som pyjamas, men alltså hur cute juloutfit. Jo, men jag har då helt enkelt en röd hoppari som kommer från New Yorker. Och så hur söt är inte den här. Och sen så har jag ett par sån här shorts, juliga shorts som kommer från Lindex. Så yes, nej men alltså det här är hur skönt och mysigt som helst. Okej, nu har jag käkat hotdog. Bara för att jag skulle äta någonting för jag har bara ätit smörgås idag ännu. Eller som jag gör inte till någon middag. Och sen nu. Alltså ni måste bara se på det här. Alltså wow. Vad god. Det här är då någon chinoski cheesecake grej som mamma har lagat. Alltså, alltså så god. Men yes. Nu efter det här så ska jag helt enkelt
fixa julfilisen och julstäda mitt rum. Så att ni kommer få se en liten snabbspolning på det nu. Okej, så nu har jag då lagat de här fake-kaktusarna här. Blev mycket bättre. Nu vet jag att de kommer aldrig dö, utan de kan vara sådär i 100 år. Men yes, och sen så här så har jag faktiskt bytt galgarna. Nej men alltså, ser ni hur bra det ser ut nu? Alltså, det ser så mycket mer clean ut när allt är på samma nivå. Alltså gud, det här är ju bara så nice. Men ni ser här nu. Det är väldigt mycket galgar. Alltså det tog ändå 4 förpackningar typ. Alltså det är 3 kvar här men alltså så att det har farit väldigt många. Så 8 gånger typ 4. Ja, så det blir 32 galgar det är typ här. Så att det är mycket kläder här nu just. Men alltså det ser så mycket bättre ut nu. Men de här färgerna så gjorde väldigt mycket. Alltså ni ser ju att det är mycket mer så här nudfärger nu. Enda som är lite färg är den och den. Det här blev verkligen skitbra. Åh gud, den där låter lite. Men ja, alltså i helgen, jag kom på, jag har inte sagt det, men i helgen så firade jag och Joanna 6 månader ihop. Alltså det är så sjukt att vi har varit 1 halvår ihop. Boom. Så hur söker inte han då som kommer först med rosa? Och sen ännu ger han mig ett halsband från freaking Guldviva. See? How cute. Alltså jag har ju från Guldviva, det är från Åland. Här är märke. Men ja, så jag har massa smycken därifrån och det är riktigt, riktigt nice. Alltså jag älskar de här små. Alltså man kan ju byta kedja, så jag har en som är lite kortare. Så jag kanske byter till den så kommer det lite högre upp. Typ sådär, alltså jag älskar att ha våra sådana här smycken. Alltså det är så himla, jag vet, alltså jag gillar, jag sover med det och allting. Alltså det är som, gör bara så att det ser så extremt nice ut. Men ja, så då för att fira så får vi först i stan. Så får vi åt på Amarillo. Så åt riktigt god mat. Jag åt inte så mycket för jag var inte alls hungrig. För vi hade typ ätit 1 timme på förhand. Det var ju inte så smart. Så det var riktigt mysigt. Och sen så får vi på bio. Nej men alltså det var hur nice som helst. Så vi får på Freaky heter den. Det fanns inte så jättemycket bra utbud, alltså man skulle vilja kanske se någon julfilm-ish. Men den enda som fanns har jag redan sett. Men ja, så den blev lite, alltså det var ju som, man fick ju se när, alltså det var ju en komedi. Men alltså, hur den for, alltså det var som murdery hela tiden och ibland kunde jag inte ens kolla. Så det var lite nasty ändå. Men det var ändå hur mysigt som helst, så det var riktigt, riktigt kul att göra det. Men nu så ska jag bara fixa det sista. Alltså här har jag haft att det har varit slut på galgar. Så att yes, men jag ska lägga in det här. Här har jag mina liksom mjukiskläder. Och här har jag klänningar och sånt där. Och där har jag bara typ, jag har ju, alltså jag har ju alla mina jackor här. Så det är därför det är så extremt mycket också. Liksom här ser ni. Okej, här är morgonrock. Men här är alla mina så här jackgrejer. Och det händer ni typ. Ja, det här är ju jackor. Den är ju jacka. Ja, så det är som, det tar ju jättemycket utrymme bara som den här ni ser ju också. Så att det är därför det är också ganska mycket här. Men jag tycker att det är nice för då kan jag som i mitt eget rum se hur det ser ut på med outfiten. Än att vara där nere och fundera och sen när jag ändå har här så kan jag ju lite gärna. Okej, men yes, så här ser det då ut. Jag har det ljusen, det är då fake ljus. Så de går på batteri. Men alltså det är verkligen, alltså det är ett
stort tips. Alltså det är så himla bra. Man behöver inte vara orolig över att man ska bränna ner huset. Så att det har jag ju misstag råkat somna på med flera gånger. Så att det är hur bra som helst att det inte är äkta då. Så går ljusslingan här. Alltså det här. Ni ser ju hur juligt det ser ut här nu. Alltså helt sjukt vad mycket det här gör. Och sen så när jag redigerar så, alltså det är hur mysigt som helst att ha lite så här julbelysning. Alltså, här satt jag och liksom chilla förra året på julen och lyssnade på Sias album samtidigt som jag redigerar. Alltså bästa någonsin. Nej men alltså det här är hur nice som helst. Och den där gör så mysigt djur. Alltså, nej. Alltså, I love verkligen this. Men nu håller jag batteriet på att blinka helt galet. Så att jag ska bara helt enkelt städa upp det här. Och sen så har jag ännu lite grejer jag ska lägga upp. Så jag har ljus, jag har ljusstake, jag har såna här julbollar jag ska lägga i en vas. Så att jag tycker helt enkelt att vi återkommer och ser. Och klockan är för tillfälle 23.07. Okej hörni, till slut ser det då ut så här. Alltså blev hur bra som helst. Men yes, så först här har jag ett sånt här ljus med sån här glitter i. Alltså det ljuset har tagit slut, så därför tänkte jag att jag kan göra det. För jag tycker verkligen om det. Det är riktigt fint. Så det tänkte jag passa där. Sen har jag en sån här vas med massa sån här julbollar. Det har jag typ alltid. Tycker jag blir riktigt fint. Yes, här har jag bara ett vanligt ljus från förr. Och så det här då. Jag lägger också ett sån här glitter här bakom. Jag brukar ju annars bara ha det här, men så det. Sen har vi då ljusen där. Ja, det här såg ni ju då tidigare. Alltså som ser liksom hur mysigt det är genom spegeln. Alltså det är sjukt. Det är så extremt mycket ljus. Här har jag då en ljusstake som jag lagar. Men yes, så som ni ser här så har jag då frukt som jag ska äta. Här är då alla klädhängare, men det tycker jag att jag, eller det tänker jag att jag sköter sen. Men alltså jag blev så extremt nöjd med rummet. Alltså det här gör så himla mycket. Men nu har jag tyvärr skolarbete att göra ännu. Men yes, så att nu är klockan typ närmare 1 tror jag. Här är den 12:30. Men jag hade som sagt på dagen så i 5 timmar. Så att på så sätt är det inte någon panik alls. Men jag tänker att jag ska bryta av bort smink. För jag har ju fortfarande smink. Men jag tänker att jag ska äta frukost. Nej, frukost. Jag ska äta frukt först. Och chilla en liten stund. Och sen så tar jag tag i skolarbetet. Så yes. You need to be careful, but if they stop you, then you have to stop. Rättssäkerheten är en fundamental del av demokratin. Okej, hörni. Nu är klockan 02.13 och jag kollar på en 30 minuters video, men det tog 1,5 timme typ. Men ja, ni ser här. Jag skriver där och där. Men alltså, usch. Vad hemskt. Jag kollade på, alltså det var en video som Ur har lagat, där det var om Vietnams rättssystem. Hur de dömer där och hur det var som flera som bara har, de har fått dödsstraff fastän de inte ens har gjort något. De har blivit anklagade för ett brott som de inte ens har gjort. Nej. Och typ ett straff som i Sverige skulle ha blivit 2 veckor. Blev i Vietnam 2 år. Men eftersom alla är så lågutbildade och fattiga så kan de inte ha en advokat. De flesta har inte råd för det. Det finns ju inte många advokater. Så att de vet ju inte deras rättigheter. Det var liksom flera sådana här jättemånga så här domar. När de skulle gå igenom en dom. Hur mycket en person skulle liksom bli dömd. Och vad den skulle få för straff. Så hade de redan innan det liksom går igenom den här domen så är det redan bestämt straffet. Och så det är ju så. De ska ju som lyssna på den åtalade eller en advokat vad den har att säga. Men nej, då har de bara redan bestämt innan de ens hör på det. Nej, alltså det är så sjukt. Alltså jag blir så arg. Jag blir så frustrerad. Alltså, jag blir så satan sur. Alltså det ska vara så coolt att ändå göra något sånt här. Alltså, för det, man fick se en person
som var så här försvarsadvokat. Han hade ju blivit misshandlad för att han hade försvarat en familj där deras minderåriga son hade i fängelse blivit helt sönder misshandlad. Och så blev han misshandlad då för att han bara försöker hjälpa dig. Men alltså det är helt sjukt. Jag började typ nästan alltid gråta vid sån här. Just vi såg typ en annan film på samhällslärare, Malala, och hennes historia. Alltså jag tänkte börja gråta typ 5 gånger. För att det är som så power. Eftersom att vi har det som så bra. Alltså det är som en självklarhet för oss. Men för andra så finns inte en. Sånt här som vi vardagligen alla har rätt till. Så finns det folk som kämpar verkligen sitt liv för det. Där vi har våra problem är som så himla små jämfört med det. Så de har inte ens rätten som människa. Nej gud, alltså jag kan sitta och tala om det här hur länge som helst. Och ja, sorry för att jag låter så himla tyst. Men det är så sent just och jag vill verkligen inte väcka någon. Så nu ska jag helt enkelt göra matte. Det känns i alla fall skönt att jag har gjort det här. Sådana videos behöver man liksom ändå se. Så att man verkligen varje dag påminns om hur bra man har. Så därför tycker jag det är verkligen bra så här. När folk lagar på som instastory och sånt där. Sådana videos. Ska man se. Alltså jag vet inte. Jag blir så himla rörd. Av allting. Så jag hoppas att ni har gillat den här videon ändå. Ni har fått lite julfeeling hoppas jag. Så yes. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Och kom ihåg nu hur bra vi ändå har det. Att vi ska verkligen ta vara på det. Alltså vi har ändå. Eller de flesta som kollar på det här är ju som från Sverige eller Finland. Så vi har ändå det så bra. Vi har våra mänskliga rättigheter. Det är verkligen en sån grund man verkligen behöver. Så yes, men ja, det var allt för mig. Så, godnatt.